Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Jag sitter här i soffan och värmer mig under filten för att jag har öppet. Men det är lite kallt idag. Solen har inte riktigt hunnit komma upp. Så det är lite kallt. Jag försöker värma mig. Men katterna vill ju så gärna ha fri tillgång till balkongen. Så jag, nu när det ändå liksom är lite varmare, så öppnar jag där varje dag. Idag är det lördag för mig. Jag har lite så här små saker som jag behöver få gjort idag. Men ja, ni får hänga med som vanligt. Jag har funderat lite på att göra, ni vet, för på YouTube så gjorde ju alla så här månadsfavoritsvideos en gång i månaden. Och jag har typ tänkt att jag ska börja göra det igen. Men det kommer liksom inte bara vara så här favoriter, typ favoritsmink. Utan det kommer vara bra filmer jag har sett i månaden. Bra serier jag har sett i månaden. Om jag har köpt något grej till hemmet som liksom har varit hjälpsamt och som jag tyckte om. Kanske något recept som jag har gillat. Alltså ni vet, så här favoriter inom alla kategorier i livet. Hade ni tyckt att det var en kul idé? Är det någonting som ni liksom hade varit intresserade av att se? Ljuset blev jättedumt här för att fönstret är där. Så vi gör kanske så här. Jag ska faktiskt ta och mappa upp och se hur långt jag kommer med och fylla i och måla med tuschpennor i min bullet journal, för det har jag inte gjort än. Jag har bara så här typ ritat ut hur jag vill ha april. Jag ska ha ett tema med tulpaner i alla fall. Time to laugh and time to heal. A favorite song is on repeat. Drinking wine until the dawn. Jag är äntligen klar. Det här har tagit ganska lång tid. Men här har vi framsidan i alla fall. Jag gjorde det ganska enkelt. Och sen så är det egentligen bara de här två sidorna. Så jag har mina trackers på allting jag vill hålla koll på. Och sen så har jag min mood tracker här. Så ja, skönt att vara klar med det i alla fall. Så att jag kan börja fylla i den varje dag. Som ni kan se här så behöver vi verkligen ta och tvätta lite här. Det är överfullt. Så jag ska bara slänga in en maskin med tvätt. Jag har glömt att ta på mina glasögon som vanligt. Jag ser ju ingenting. Då behöver man lite glasögon. Jag har haft linser i många dagar nu, så ja. Sebbe håller på att göra pannkakor. Vi har inte så här jättemycket mat hemma. Vi behöver handla om någon dag. Så tänker vi göra våfflor, men det var inte tillräckligt mycket smet. Så nu gör Sebbe pannkakssmet. Du kan ju sätta ner skålen, det är jobbigt om du bara håller i den. Och sen ska vi inte säga det då? Ja. Vad fan, inget kul för morgon i lördag. Vi har lite sylti och sen så har vi den här veganska Nutellan. Jag behöver vattna alla mina växter idag och det är perfekt nu för att köket eller diskbänken är ganska skitig, så den behövs ändå städa sen. Och då är det perfekt att vattna alla växter nu, för det kommer ju jord och sånt här. Idag så tänker jag även passa på att ha i lite gödning. Nu under våren och sommaren så brukar jag försöka ha i det varje gång jag vattnar.
växterna är vattnade. Det går faktiskt ganska fort när jag så här vattnar dem. Antingen att jag vattnar dem med vatten bara direkt genom kranen, eller om jag gör så som jag gjorde nu med vattenkannan. Det som tar en hel dag, det är när jag bottenvattnar mina växter. Det tar så sjukt lång tid. Jag har ju några stycken. Alltså mina zucchinis har blivit så stora. Eller typ två av dem har blivit jättestora. Som ni kan se här. Alltså den här längst ut, den har vuxit så jävla mycket. Och där är lite knoppar och sånt där. Så jag hoppas verkligen att det faktiskt kommer komma zucchinis på dem också sen. När jag väl har planterat ut dem. Och sen här har jag ju satt chili i hela nästan. Det har kommit upp en. Så chilin var tydligen lite svårplanterad. Jag ska faktiskt ta och lägga in en tvätt till med sådana saker som kan torktumlas. Jag ska bara ta och planera lite måltider. För att, alltså jag är så trött på att veckohandla. Att behöva handla varje vecka. Alltså jag tycker inte om att behöva åka till affären och handla liksom. Så jag ska försöka göra så att vi återgår, kanske inte direkt så att vi så här månadshandlar som vi gjorde ett tag. Men att vi har liksom mat för mer än en vecka. För att, nej, jag orkar inte längre. Men jag vet inte helt vad vi ska äta. Vi ska gå och handla sen idag också. Vi ska göra chili sin carne. Vi ska handla till det bara. Men sen så ska vi ha mat att äta. Ja, dagar. Jag vet att jag skulle köpa till att göra korvstrågan i alla fall. Jag tycker det är enkelt att så här, alltså komma på maträtterna man vill ha. Skriva upp dem och sen skriva en inköpslista ut efter vad man behöver för att göra den maträtten. Men jag tycker det är lättast att ha maträtterna planerade innan. För det är typ det som är svårast att komma på. Det är inte så svårt att komma på vad man behöver. Vi ska gå till Hemköp nu och handla lite saker som vi behöver. Du behöver inte göra hudvård nu, vi ska gå ut nu. Det är solkräm! Ja. About to leave, already packing, come with me, I'm not really asking. Alltså vi var i affären alldeles för länge. Men vi kunde inte hitta sån här chili con carne, alltså så här kryddmix. Hej! Och så frågade jag Sebo om hjälp efter ett tag och så var han helt efter. För hon bara, sån här mix, och han bara, nej, krydda. Ja. Men vi ska göra chili con carne, eller chili sin carne till lunch imorgon. Så vi köpte, ja, vi köpte de här bönorna. Alltså det är jättesvårt att hitta små bönor, alltså de enda som så här inte är tomatsås är ju så här stora vita bönor. Jag vill inte ha det, jag vill ha små. Sen då kryddmixen, jordnötssmör, jag har ju det i min gröt. Bananer, alltså alla bananer som var i affären var liksom så här illgröna. Detta var de som var mest gula, så jag kommer typ inte kunna äta banan på typ 3 dagar. Och sen så köpte vi potatis och självklart glömde vi ta med oss en påse att lägga potatisen i. Så fick vi ta en sån här plastpåse. Jag vet inte om, alltså jag ska ju äta mat hemma, men jag vet inte om Sebbe skulle ut med en kompis. Och då blir det bara jag som äter, men jag behöver börja på maten i alla fall för att jag ska göra potatismos. Och det tar lite tid för potatisen att koka. Men jag vet inte fan om jag ska gira upp nu längre heller. Ja, det måste vara att jag ska under tiden som potatisen kokar och Sebbes fisk är ung, så där för att titta på någon sån här typ storhandlarvideo med någon från USA. Och alltså, jag önskar att vi hade haft
såna här butiker i Sverige, alltså där man så här kunde köpa så här riktiga big pack. Och att det faktiskt var billigt. För att jag och Sebbe var ju på Hyllinge Cash och de har ju så här big pack av saker och sånt här, men det var liksom inte, det var inte särskilt billigt. Det hade inte varit värt att köpa det liksom. Men jag önskar att det fanns så att man så här kunde köpa års mycket. Men jag har kommit fram till det. Alltså vi kan inte börja. Alltså jag sa ju att vi skulle börja, så här, börja storhandla. Men vi kommer inte kunna börja jobba. Börja göra det förrän som någon vecka. För att vi har lite så här små evenemang. Typ jag fyller år, ska ha kalas. Vi vet inte riktigt hur Sebbes lunch kommer att se ut. Han ska typ iväg. Och ja. Så jag vet, det är svårt att räkna ut typ så här hur mycket mat vi kommer att behöva. Sen så ska vi ha 25-årsfest och då behöver vi handla till det. Alltså ni vet det blir mycket så här utöver det vi vanligtvis äter. Och alltså så mycket orkar jag inte handla på en gång och jag orkar inte sitta och planera ut exakt allting vi behöver. Så det, vi får avvakta lite med det och så får vi typ så här försöka tömma det vi har redan hemma. För vi har så här lite små saker hemma. Och sen handla till lite det vi behöver och sånt här. Ja, för det blir så här jobbig månad eftersom det är så här mycket så här små grejer som kräver specifik handling till det evenemangen och sånt här som vi ska ha. Evenemang, låter som vi ska ha någon konsert här i lägenheten. Det ska vi verkligen inte. Alltså kolla så gott det här ser ut. Jag dör. Shane doesn't care if you hate him. He doesn't care if he dies. He doesn't care if you think he's lying or if he's the bad guy. Jag har lite så här matkoma. Men det börjar gå över. Jag tänkte faktiskt att jag skulle ta och göra ett fotbad och så tänkte jag att jag ska klippa mina tånaglar. Ge mig själv en liten pedikyr. Det behövs verkligen. Det var fan skitlänge sedan jag gjorde ett fotbad. Alltså kolla på denna katt. Alltså hon är inte frisk någonstans. Hon ska in under fotbadet. Ett tag satt hon och bara hade alltså munnen runt om och bet i kanten och försökte dra iväg den. Jag smörjde inte in fötterna. Men jag tänkte att jag ska duscha. Jag behöver duscha idag. Så då var det lite orödigt att smörja in fötterna och sen hoppa in i duschen. Jag ska bara se färdigt på trädgårdstider. Så tänker jag att jag får hoppa in i duschen sen. Jag ska ta och passa på att smörja in mina fötter nu också. När jag ändå har duschat och smörjt in resten av kroppen. Och så tar jag på mig en sån här mjukisstrumpa ovanpå. Alltså klockan är inte särskilt mycket, den är 8. Alltså jag är så trött. Men det är inte så konstigt, alltså jag har gjort ganska mycket saker denna vecka. Men jag har varit iväg flera gånger. Det har varit full rulle hela tiden. Och imorgon så behöver jag redigera typ hela dagen. Jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det så jättebra och så ses vi i nästa video på min kanal. Hej då!